Hallo, boys and girls, og velkomna til Mamnesia, a father's worst dream, farsas värsta skräck. Tja, Alex, du har cool swag som vanligt. Jäkla kacksucker. Det är så jag ser ut efter Amnesia. Och de är coola killar, coolt, inga sixpacks, fuck off. Nej, jag skojar. Och så, förra episoden så hade vi fastnat. Som fuck har vi fastnat, verkligen. Jag fick, jag vet inte, hela dagen och leta efter jäkla nyckel, system, dildos och allt. Och så skaparen of Custom Story, B-Cake tror jag han heter, han hjälpte mig och han sa att jag skulle hämta böckerna och så lägger dem i ordning här. Ja, precis. Böckerna som ligger i dining room tror jag. De här böckerna skulle jag ta. Och vi skulle ta Twilight-böcker såklart. Twilight-böcker. Nej, skoja. Jag har ingen emot Twilight. Jag har kollat på dem. Och jag erkänner. Jag gillade dem då, men nej. Inte nu längre. Vill ni veta varför? Nej, jag tror inte ni vill veta. Är det ju? Jag bara svettas och undrar varför jag hatar Twilight. Jag skulle gärna se er svettas. Nej, jag bara skojar, chilla. Okej, jag tror det här räcker. Det måste bara räcka. Okej. Så bara ta dem fort. Vi tar dem fort. Så. Jäklar vad många Twilight-böcker hade jag. Hej! Vad gör min porrbok här inne? Ingen, jag gömde ju den. Jag gömde den i skogen. I mitt hemliga grottan. En liten så här grotta där jag brukar äta barn ibland. Jag skojar bara. Jag har ingen emot barn, jag är ingen pedofil eller något sånt. Ni behöver inte tänka att göra något sånt där pervers shit bastard sick bitch. Okej. Så vi ska stoppa in de här jättetjocka Twilight-böcker in i det här jättetajta hålet här. Perfekt. Okej, fan, håll käft nu. Jäklar vad det är svårt. Kom igen, gå in i... Okej. Så vi... Usch, nej, jag tror det var någon som rörde sig här. Men nej. Det är inte så jädra svårt. Varför vill du inte gå in för fuck's sake? Det tog mig 2 timmar nu. Kom igen, gå in. Du ska gå in hit, fattar du? Jäklar, nu ska det funka, kom igen. Yes. Yes. Åh. Jag fick orgasm. Nej, skoja. Hallå? Vad fin det har blivit här. Jag tror min städerska... nyckel. Kan jag ta... Nej. Kan jag ta någon bok här? Det kan visst. Twilight-bok. Det här är min hämnd. Vad fan? Kom igen, gå sönder! Konstigt. Själva boken... det är ju Twilight-bok. Den skulle krossas i små bitar. Fattar ni inte? Då har ni ingen skärmör. Ni har ingen skärmör. Jag skojar. Förlåt mig, jag suger på det här. Yay! Slide 360. OMG Spider-Man! Oh, fuck, jag har en nyckel. Jäkla mupp alltså. Okej, let's go to kitchen. Yo. Rotta Peter Kalu. Kappa, yo. Okej, jag suger på beatbox. Eller jag själv skulle inte kalla det för en beatbox. Kallar ni det här för en kitchen? Försöker ni docka mig med Tinderbox här? Jag fan litar inte på er. Jävlar vilken stor hål. Vem funk? Det var säkert Dravdes. Ja, Dravdes. Han brukar äta som en funk. Som en fucking Jennifer. Ja. Och så kanske åt han där upp och så ramlar han ner i kitchen.
tror jag. Det var en liten jäkla tortyrrum. Och ni kallar den kitchen. Hej! Varför hängde ni grisar upp och ner? Strong padlock. Men slår du med din dick? Nej. Tyvärr. It won't budge. Okej, så går vi till... jag tror vi ska hit... ja, det är också locked. Locked. Jäkla Jenny. Åh, jävlar vad stark jag är. Oh yeah. Tänder upp systemet så vi kan se bättre. Kitchen. Om. Jag vet inte vad det är för något. Hallå? Kvinna? Vart är min macka som jag bad dig och... nej. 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 Ah, Piggy har ingen dick. Piggy, vad har de gjort med dig? Jag kan inte kolla på det här. Åh, nej. Det är en tortyrrum för mig. Hallå? Nej. Åh, jävlar, vi har käk. Åh. Jag skulle älska om ni som jag kunde ta saker på. Åh, min huvud. Okej, vi har bröd här som vi kan ge till Piggy. Det är typ den som behöver mat nu. Piggy? Piggy? Vill du ha mat? Åh. Förlåt mig, Piggy då. Okej, vi har en stone-sak. Åh, ja. Vänta, är det här en dildo från 14-talet? Nej! Nej, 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 nej. Åh, fuck me, yes! Han krossade min däck. Oh, crap. Nej. Nej, men... vad ska jag göra nu? Hur ska jag äta barn nu då? Fanker det nu då? Är min fru tillbaks? Åh, snap. Jag bara förstår inte hur det är att ha min fru. Det är bara kaos. Och jag drar... funk. Det är bara... fattar ni hur det är kaos att ha min fru i köket? Åh, vad har vi här? Dear master, I'm so sorry for all of this. I was going to stop it, but I couldn't. I was cooking when something catch my eye. And I saw it from the window. Oh crap, han såg min dick. Walking down to the corridor. Oh nej, han såg mig naken. I got so scared that I forget to breathe and gasped for air. It heard me. It came for me, locked me in here. I've tried everything to get out, but I've dropped the key to the kitchen and food storage by the window, and I can't reach it. If you ever get down here, I will leave as quick as possible. Your spare key to the basement is in the food storage. I don't believe my mind is able to comprehend during the full night. I might be dead when you find me. Nej. Han såg mig naken. Han vet alla mina hemligheter! La! Oh. Okej, vad är det nu då? Progress! Oh yeah! Stone chipper needs extra knock. Dick! Dash! Nej. Dick dash funkade inte. Åh, nej! Ah! Panik! Vad ska jag... Oh. I'm genius. I'm so freaking genius. Nej. Kom igen. Den är inte så tung, din mupp. Okej, kasta den. Oh yeah. Oh yeah. Oh. Var tog min stone chipper vägen? Gick den in i låsen? Hallå, bro. Kan du ta ut den? Ah! Oh nej. Ser ni vad som händer med dem som har sett mig naken? Oh. Du har inget trevligt här, du har en äpple som... försökte du... kutta din... stackars dig. Jag vet hur det känns. Vad är det för något då? Secrets? Nej. AJ! Fuck me. Varför? Kan jag äta? Okej. Okay. Nej, fuck! Jag ska lyckas med det. Nej. Hallå?
Oh crap. Oh nej. Det är inte sant. Nej. Jag skickar ju. Oh fuck me. Jag skickar ju ut honom för sex år sedan. Guys, jag tror inte ni vill veta vem han är. Han var min sexleksak. Kolla bara på hans ass. Den bara ropar på er. Vi har en cooking room and food storage. Oh yep, progress like a boss. Jag ska lyckas stoppa brödet på tallriken. Och så kanske jag kan mata honom. Okej. Okay. Ja. Ja! Ja! Nej! Oh, fuck me. Okej, det var konstigt. Slå sönder en dörr med en tallrik. Aha! Ja, oh, men han gick roll. Vilken fan kort. It won't budge. Key to the cooking room. Okej, så var ligger det då? Är det här? Kanske här. Yes! Okej, guys. Jag tänker sluta min episod här. Likea, kommentera, subscribe och dela med andra folk. Jag hoppas ni njöt av min video och hur jag skit på mig. Ja, jag gjorde det nyss. Okej, ha en jäkla bra dag. Och hej då.